Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, med de nöjdaste kunderna inom bil- och företagsförsäkring. Hit med barn och barnbarn för att få lite julstämning här. Brukar du vara här? Inte på julmarknaden faktiskt första gången, men varit på Gammalvalla har vi varit. Och så har ni fått kolbulle här också. Ja, nu har vi grund ordentligt. Vi tänkte vi börjar med en kolbulle så står vi oss. Så ska vi ta oss vidare och titta på lite grann. Hantverk tycker vi är roligt då. När det är så här lite ruggigt, så jag sa det här förut, jag skulle nog kunna behöva en liten ullkofta idag när det är sånt här väder. Vad tycker du om julen då? Är det viktigt? Ja, som tradition och sådär, det tycker jag. Och att det är viktigt, kanske framförallt i den mörka årstiden, att det ljusar upp och att man har något roligt att se fram emot. Att man samlas med familj, så tycker jag det är bra. Men konsumerandet kanske jag ställer mig lite tvekande till. Ni får en bra dag här i Brunskog. Ja, tack detsamma. Vi säljer ju tomtar, vi säljer kransar. Det är ju egenhändigt gjorda av kransar som vi gör dem. Och lite tomtar och såna grejer, det är julgrejer. Hur kom du på att göra tomtar utav granris? Ja, det var en kompis som sa att vi har sålt tomtar, men då var det gjort med lampa till näsa. Jag tänkte, hur ska vi få ihop detta? Så jag tänkte att det är bara att prova. Men i år har jag faktiskt, jag kan göra grisar också, men det har jag ingen med mig. Tyvärr. Och julen då, det är viktigt. Ja visst, det är viktigt med julen. Ja. Det är en gammal tradition. Mm. Så vad heter det? Jul är alltid roligt. Ni är slöjdare? Ja, jag har varit slöjdare i hela mitt liv. Jag har gjort halm i 50 år. Det var det första jag började med och det håller jag fast för tills jag är sist jag gör. Och din syster, du slöjdade i trä? Ja, i en trä. Det här precis började jag, så jag är en ny omkomling. Första året som jag är med här. Jätteroligt. Ja, men du har varit med i Brunskogs julmarknad länge då? Ja, det har varit i julmarknad nu. Jag har varit med på Gammalvalla i många, många år. Det har jag varit. Men jag har inte varit med på Gammalvalla de sista åren. För jag har inte jobbat så mycket, så jag har haft så mycket slöjd heller. Utan det blir lite grann bara. Vad är det med slöjderiet som är så intressant då? Varför har du hållit på i så länge? Ja, det är för att jag har till generna ifrån mina förfäder. De har hela på pysslat så länge de orkat, så länge fingrarna fungerar. Mm. Och varför fastnade du för det här då, nyligen? Ja, det är vad jag har talat med helt enkelt. Och så följer de i morfar min fotspår, för han höll på med en hand också då, och lagge kärlan då, men jag har ju bara använt grovsågar då. Vad tycker ni om marknaden här? Ja, den var blöt, men det är helt otroligt roligt ändå. Ja, jättemycket folk har det varit. Jätteroligt. Ja. Här var det massa tomtar. Jajamensan, jul och tomtar är det bästa som finns. Och speciellt fula tomtar är min grej. Jaha, varför blev det så då? Ja, men alla andra är så himla fina och de blir lite bortglömda och sådär. Jag tycker man ska lyfta upp alla. Så du har lite speciella tomtar alltså? Ja, om när du filmar sen så kan du gå på utvägen där. Då står det mycket, mycket ful tomte där och visar vägen in. Och sen har jag ju några fler som är här uppe som du får gärna ta lite film på. Hur går affärerna? Det går jättebra. Ja. Ja, det är min hobby det här. Eller jag har ett företag då.
Edane. Så att, men så jobbar jag också heltid som bildlärare. Så jag har ju nytta av glädjen och färgen. Du brukar vara här i Brunskog på marknaden? Höstmarknad och julmarknad. Och sen vet jag att det är någon mer marknad på gång, men jag vet inte mycket mer. Så det är, men det är en levande bygd, en fantastisk bygd. Edan. Vad säger folk till dig när de kommer hit? Åh, vilken ful tomte! Den var ful, den är jättefin! Ja, precis så tänker jag med! In till sjön Värmeln i Arvika kommun ligger Brunskogs hembygdsgård. Här har man haft julmarknad sedan 90-talet och på somrarna har populära gammelvarna arrangerats sedan 1963. Årets julmarknad i Brunskog bjöd på mycket hantverk, delikatesser och julsaker bland mycket, mycket annat. Ja, den här började i väldigt liten skala på 90-talet och sen har den växt och växt och växt. Och nu i år verkar det som att det blir det största besökarantal vi har haft överhuvudtaget. Och det verkar som det här med jul och julmarknad bara växer och växer. Ja, det är folk här trots att det är lite blaskigt i väder och lite halkigt. Ja, jag är förvånad själv faktiskt. Jag är inte säker på att jag skulle gå hit själv om inte jag vore tvungen. Men det är roligt och det är väldigt roligt. Jag menar, här kommer utställare och betalar för att de ska stå här och folk ställer upp frivilligt och arbetar. Och då är det ju roligt att det kommer folk och hälsa på oss. Vad har vi här? Vad finns det att köpa här? Allt. Här där vi står, där är det liksom matavdelning då, så här kan ni köpa allt möjligt. Och det är ju väldigt många som närproducerade saker då, som vi försöker med. Och det finns honung och det finns knäckebröd och allt möjligt sånt där. Och sen är det väldigt mycket som har med julen att göra, mycket kranser. Och sen är det mycket fint hantverk i form av trähantverk och även mycket med fårskinn och ull har jag sett i år. Så det blir ju rätt mycket när det är över 130 utställare, så det är en väldig variation. Mm. Och julen då, det betyder mycket för dig eller? För mig personligen betyder det mycket, ja. Jag firar en traditionsrik jul. Men jag städer inte så väldigt mycket, men det är vissa traditioner från där man var barn som jag gärna håller fast vid, så länge en kan och orkar. Och hembygdsgården, är det en gammal gård va? Ja, det är ju så att alla byggnader här är ju hitflyttade. Men hembygdsföreningen var bildad 1945 och den första stugan den invigdes 49. Och den storstuga som du ser här lite snett bakom, den kom 55. Och sen har den växt och växt och växt. Och när vi då startade Gammelvara 63 så blev det en väldig rush. Och sen har den kanske växt nästan lite för fort. Vi har över 30 byggnader som vi ska ha tak och allt ordnat på, så att det vill till att det kommer in pengar så att vi kan fortsätta med detta. Ja, för det är inte bara julmarknaden ni håller på med. Nej, vi har en hantverksmässa i början på juli och så har vi då Gammelvara vecka 30 i juli och så har vi höstmarknad andra helgen i september och så då julmarknaden på domsöndagshelgen alltid. Och mellan det så har vi auktioner, lösöreauktioner som vi fixar. Och sen så är det väldigt mycket andra, säger privata arrangemang också. Ja, vi hoppas ju att hembygdsgården ska vara en centralplats och en samlingsplats för alla bygden. Och det har den blivit faktiskt. Vi har ett väldigt gott samarbete både med kyrkan och med skolan och det är också väldigt bra. Ska du köpa någonting själv här på marknaden? Jag har redan handlat, jag var ute igår. Jag har köpt en adventskrans och jag har köpt bröd och ja, sådär. Så, men det blir nog mer idag igen. Mycket lotter blir det. Föreningen Funktionsrätt Grums brukar arrangera bussresor för sina medlemmar. En av resorna gick till julmarknaden i Brunskog och där bjöds det också på ett stort julbord. Varför gör ni de här resorna?
Jo, det är väldigt många som är med och arbetar i funktionssätt. Säljer bingolotter och städer och det är ju julmarknad. Loppis, julloppis och så vanlig loppis på sommaren. Så alla de subventionerar vi den här resan. Hur har det varit idag då? Ja, det har ju varit bra. Det var lite halt. Jag har ju sandat. Och så började det på att regna. Men det är ju enormt mycket utställda. Det är ju loppis och det finns ju väldigt mycket fina saker. Hantverk att köpa. Och ni hade full buss upp hit? Jajamän, jag tror vi var 50 personer. Amen. Och nu äter ni lite julbord här? Ja, nu har vi äter julbord och dricker kaffe och ja, mot gött. Vad blir nästa aktivitet nu då? Ja, nu blir det julloppis som blir i våran lokal, funktionsrätt i Grums. Sen så blir det väl lite lugnt. Ja, jag ska inte med på den här resan, men de ska på en resa till Åland om en vecka ungefär. När jag ska med på en annan resa med PRO i Grums. Oh. Men det är ju ni har mycket aktiviteter i funktionsrätt Grums. Ja, det är mycket. Ja. Det är ju 4 eller 5 föreningar som är där. Så det är mycket möten och det kommer dit någon som någon talare som berättar om deras saker. Vi hade 2 herrar i Arvika. Jag är även ordförande i hörselföreningen i Grums. Och jag tror vi var 37 personer som kom och lyssnade på problemet med tinnitus bland annat. Och julen, vad tycker du om julen? Är det viktigt? Ja, men det är tradition för mig. Och jag har en äkta julgran, så jag har ett ställe som jag frågar om jag får gå och ta en liten gran. Och det ska jag göra så länge jag orkar. Ja, men. Efter en stund på marknaden så träffade jag också självaste tomtemor och tomtefar. Vi kommer ifrån skogen och barna vill gärna se oss. Ja. Hur är barnen? Är de snälla? Ja, det är alltid snäll när de ser en. Och när de är sen, det vet en aldrig. Jag såg du bjöd på pepparkakor. Ja, tack, tack. Då blir de extra snälla. Ja. Och sen är vi inne på tomtebo och köper lotter och får julklappspaket som priser. Och tycker du? Ja, och Brunnskogsmarknaden, är den fin? Ja. Den är jättefin. Det är trist, det är väldigt bra. Vi har gått där i 25 år. Trevligt. Ja, lycka till nu med allt arbete. Tack så. God jul. God jul. Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, med de nöjdaste kunderna inom bil- och företagsförsäkring.